Hej och välkomna. Idag är det fredag. Lottie Knutsson, vem är det? Lottie Knutsson är en svensk journalist. Hon verkar jobba med föreläsningar om trauma. Hon är styrelseproffs. Knutsson. Är hon släkt med Mats Knutsson, den inrikespolitiska experten på SVT? Ja, de är gifta. Lottie Knutsson representerade de anhöriga och offren i tsunamikatastrofen 2004. Som jag tror hon var presstalesperson för fritidsresor. Det var bra att de hade en traumaexpert på fritidsresor 2004, den 26 december, när tsunamikatastrofen inträffade. Blev hon traumaexpert efter eller var hon det innan? Hon var ju i media flera timmar varje dag. På bästa sändningstid när alla var lediga efter jul. Och sen är hon gift med Mats Knutsson, den inrikespolitiska experten på SVT. Framgick det? Nej, inte vad jag minns. Jäv. Hon är även styrelseproffs då och sitter i några av Sveriges största bolag. Ja, jag tycker det är väldigt märkligt. ...2001, Twin Towers, 11 september. Bush deklarerar krig mot terrorismen. Antingen så är ni på våran sida eller så är ni emot oss. The war on terrorism, kriget mot terrorismen. Jag tror inte han skulle uttryckt sig så idag, George W. Bush. Med tanke på Ericssons förehavanden i till exempel Irak. Men då inleds då kriget mot terrorism i, man kan ju säga, Sydostasien och Mellanöstern. Framförallt Mellanöstern då, Irak. Och vad hände i Irak med företagande? Ja, det blomstrade för företag som Ericsson till exempel. Pumpar in pengar. Mutar terrorister. De som George Bush säger att de ska kriga emot. Det går i alla fall några år och sen kriget är ju fortfarande igång i Mellanöstern. USAs war on terror. Och då inträffar den här katastrofen i slutet av 2004, 26 december, annandag jul. Epicentrum är utanför Indonesien.
Och vad det nu var som orsakade att de här kontinentalplatserna gled över och under varandra och orsakade flodvågen som spreds över ljudets hastighet över hela Indiska oceanen, hela vägen till Afrikas östkust, och drabbade också sådana biståndsländer som Etiopien, Somalia, Madagaskar. Men rapporteringen vi får i Sverige är från Thailand, och där är flest svenska turister. Totalt räknar man med att nästan 250 000 människor dog beroende på den här tsunamin 2004. Globala hjälporganisationer pumpar in pengar i regionen. 40 miljarder dollar tror jag bara UNHCR bidrog med. Vad gör Ericsson då 2004 i Myanmar, som var ett av de värst drabbade länderna? De går in med 4 miljarder dollar och investerar. Vad händer med alla de här pengarna och allt det här biståndet? Är det egentligen ett övertagande och ett korrumperande av länderna som sker? Jag hörde idag att Sida har åkt på revision. Hur mycket bistod MSB och Sida med till 2004 års tsunamikatastrof? Regeringen har en utredning som är 800 sidor lång, som går att ladda ner från regeringskansliet om den här incidenten. Lars Danielsson på UD. Vad handlar det där om? Hans kärleksaffär? Tänk om det var så att han visste att det här inte var en naturkatastrof och inte visste hur han skulle agera. Att han var fastlåst. Varför fokuserade hela mediedebatten på hans älskarinna? Vad fan handlar det om? Vi har Lars Danielsson då, som styr hela frågan om att en enskild tjänsteman har gjort fel. Och sen så ska vi tro att hela hans politiska karriär blev förstörd. Det stämmer inte alls. Han är ju fortfarande i hetgröten i EU. Han håller sig i bakgrunden fortfarande, men han är en av toppnamnen i det dolda. Jag vet inte, jag kan inte annat än att koppla det här till en annan katastrof. Sara Hedrenius, överlevande från Estonia, som slår följe med Kent Härstedt. Och de två blir utvalda och representerar alla överlevande och anhöriga. Vem har valt ut dem? Media. Vad hamnade Sara Hedrenius efter Estonia-katastrofen förutom att skriva böcker om det? Hon hamnade på Röda Korset och jobbade med hjälparbete efter tsunamin 2004. Kent Härstedt.
diplomat. Sveriges speciella sändebud i Nordkorea och i Myanmar. Röda korset, den där symbolen. Det är ett malteserkors de har. Sjöfartsverket, sjöräddningen. Har de också ett malteserkors? Kent Härstedt och Sara Hedrenius blev bjudna på te. Jag tror att det var hos statsministern, men det kan ha varit hos kungen till och med. Sara Hedrenius vill fortfarande att det ska till en oberoende utredning för att bärga Estonia. Hur länge ska den här skiten hålla på? Med de här oändliga utredningarna, Palme, Estonia. De kommer ju aldrig fram till någonting. Det är bara för att tiden ska gå och människor ska dö och glömma. De här människorna, Kent Härstedt och Sara Hedrenius, varför gör de det här? Varför går de med på det här? Är de nationalister? Är det för landets säkerhet och utveckling? Och en tsunami då. Jag sökte på tsunami 2004 och på efterskall. Jag fick inte fram någonting om det. Det brukar inte vara vanligt för jordbävningar att det är efterskall. Sen ringde en expert i Uppsala och pratade med honom. Seismologiska institutet eller riksförbund. Han sa att de hade kastat all data. Men att det fanns på 2 hemsidor som han hänvisar till. Men när jag hade sagt hej då så erbjöd han sig att göra en sammanställning av den här datan till mig och skicka till mig. Som då ska bevisa att det var en jordbävning. Och vem vet? Han sa att man kunde säkert se på stora kärnexplosioner att det var explosioner och inte jordbävningar. Det har man sparat sedan 50-talet, säger han. Men 2004 fanns inte sparat. Däremot så kunde man inte bedöma om små detonationer, de kunde likna jordbävningar. Och vad är det då som säger att det inte är massor av små kärnexplosioner som har utlöst det här jordbävningen? Man säger att katastrofen blev så allvarlig. Alltså 250 000 människor tror man har dött. 230 000. Och det blev så allvarligt för de här länderna hade ingen varningssystem för tsunami. Och det infördes efter det här. Kan det vara så att de inte hade varningssystem för tsunami för det hade aldrig inträffat förut? –2004. En katastrof. Den är säkert inte bortglömd för de anhöriga till de som omkom. Men det talas inte mycket om 2004. Vi har fokus på
Olof Palme och Estonia. Olof Palme 86, Estonia 94. Tsunamin utanför Indonesien 2004. George Bush krig mot terrorn 2001. Anna Lindh 11 september. Vilket år var det? –2004, det var också året då hela Baltikum gick med i NATO. Och flera centraleuropeiska länder också. För någon månad sedan så kom det uppgifter i mainstream media om att ryssen Putin hade en tsunamibomb. Som han hotade att spränga så att hela Storbritannien, England skulle hamna under vatten. Ett domedagsvapen. Så det finns alltså en bomb som kan skapa tsunamin. Men den fanns inte 2004. Var det någon som hörde någonting om tsunamibomber 2004? All den här infrastrukturen som utplånades längs kusterna i Sydostasien 2004. Vem äger den nu? Är det lokala ägare? Eller är det multinationella bolag som äger de nya hotellen, de nya anläggningarna? Lottie Knutsson. Jag kommer ihåg när man såg henne i rutan dag in och dag ut. Jag reagerade på, men vänta nu, Fritidsresors presstalesperson har tagit över SVT. Lottie Knutsson. Kunde de inte en gång säga att det var Mats Knutssons fru? Eller var de inte gifta då? Kunde de inte en gång säga att Lottie Knutsson var styrelseproffs och jobbade med trauma som journalist och föreläsare? Inte en gång hörde jag det. Hörde ni det? Vad driver de här människorna? Det är inte vinstintressen. Eller är det det? Är de bara nyttiga idioter? Alla våra chefer på myndigheter och verk som genomför de här vansinniga besluten och agendorna. Vad fan driver de? Om man driver ett företag så kan jag ju förstå att man vill öka vinsten. Men vad driver en myndighet att genomföra helt vidriga beslut dag in och dag ut som ingen kan förstå bakgrunden till förutom de som har beslutat om dem? Vad har Mats Knutsson för koppling till svenskt näringsliv? Varför svarar inte Mats Knutsson på mitt mejl? Jag tänkte återknyta också till det som jag var inne på igår. Det här med människor som inte klarar av att vara med sig själva. Vad är det de inte klarar av om de inte klarar av att vara med sig själva? Jag tycker att det är någonting väldigt bra
att rannsaka sig själv och undersöka vem man är. Men det verkar vara så att det anses som väldigt dåligt att göra det. För att man går ifrån gruppen då. Är det därför som media skräms med att säga att ensamma människor är farliga och kan bli våldsverkare? Som Engström. Heter han Engström han också? Theodor Engström, ja det heter han. Albert Engström, Theodor Engström. Skandiamannen, det är väl Engström också, är det inte det? Man vill skrämma människor ifrån att utforska sitt eget inre och sin identitet. Kan det ha att göra med att det anses farligt för makten att människor tänker individuellt? De vill att människor ska befinna sig i gruppen och följa strömmen. Alla fiskar jag känner till, de simmar emot strömmen för att fortplanta sig. Man kan tänka att det här eller inte geotaggning, men den här registreringen av katter och chippning eller tatuering, att det bara är en skitfråga som är helt onödig att ta upp. Men jag tycker inte det. För det är alla de här små sakerna tillsammans som skapar vansinnet. Igår såg jag ett inslag om forskare som märker tonfiskar. Tonfisken har varit borta från Öresund hur länge som helst. Och nu är den tillbaks. Och vad fan ska de göra då? Jo, de ska upp dem i båtjävlarna och så ska de börja chippa dem direkt och följa dem. Och de stoppar in en slang i munnen på dem. Vad är det för vansinne? De är ju tillbaks. Kan man inte vara nöjd med det då? Tack för att ni tittade. Ha en trevlig helg.